Upplyftande. Har ni blivit upplyfta? Ja, då kanske vi kan gå hem nu. Halleluja. Amen. Ja, min fru har sagt till mig att jag ska ha glasögon idag, så jag får väl se om jag klarar det eller inte. Amen. Halleluja. Förstår inte, man behöver ha glasögon. Jag är bara 76 år, det är ju ingen ålder på en häst som han sa. Amen. Halleluja. Vi ska ta och predika lite här. Jag känner mig lite ringrostig. Jag har inte predikat det sedan den 8 augusti, så man blir lite sådär. Men ni får be för mig att det går igenom här. Ja, Britt som ber för mig här. Tack. Amen. Halleluja. Halleluja, för himmelske far, vi bara prisar dig. Halleluja. Tack att du är vår himmelske far som älskar oss långt utöver vad vi kan ana eller förstå eller fatta. Vi tackar dig att du gör allt vad Fader heter i himlen och på jorden. Du har ditt namn efter det, Fader. Och vi bara tackar dig att du har gett oss Jesus, att vi har fått liv i Jesus. Och vi tackar dig för den här gudstjänsten nu. Och jag tackar dig, helige Ande, att du vill lära oss och undervisa oss. Och du vill hjälpa oss att komma ut i ett djupare flöde med dig, helige Ande. Jag tackar dig, Fader. Far, jag bara välsignar var och en här nu idag, Herre. Du vet hur var och en har det i sina liv här. Vi kan möta olika saker. Det kan vara besvikelser, det kan vara sorger, det kan vara saker och ting som gör oss missmodiga. Men jag tackar dig, Fader, just nu att du bara styrker var och en just nu här. Och jag bara tackar dig, helige Ande, att du har någonting till var och en. Jag prisar dig för det, Far, i Jesu namn. Halleluja. Jag ska predika idag här. Det är lite kanske konstig titel, men ja, det är ju så där det kommer upp någonting. Den heter så här: Jorden har inga sorger som inte himlen kan bota. Jorden har inga sorger som inte himlen kan bota. Jag ska hämta ett ord härifrån det kortaste brevet här i Nya testamentet. Jag tror att det är kortaste, i alla fall bland det kortaste. Johannes 3:e brev. Kanske inte läser det så ofta. Men det är så här att den här versen som jag ska bara läsa för dig här. Det var ju så att jag i Linköping, som vi var 28 år, och då var det så att varje fredag, nästan varje fredag, inte på sommaren och kanske inte över julen, så sände jag närradio på varje fredag på Linköpings närradio. Och då startade jag alltid med här bibelordet, för jag tyckte att det skulle gå in i folk liksom, vad Gud vill med deras liv. Och det här ordet då kommer, jag kan läsa först som den vanliga svenska översättningen, så tar jag den här som jag brukar läsa. Och då står det så här, jag får nog ta på mig den här glasögonen, så solen säger halleluja. Det vill se här då. Det står så här i Johannes 3:e brev, den andra versen. Älskade broder, jag hoppas att det går väl för dig i allt och att du är frisk, liksom det står väl till med din själ. Och en annan engelsk översättning, eller någon som jag brukade alltid läsa så här, den står så här: Min älskade, jag önskar att det går väl för dig i allt, att du har framgång och att du är frisk, liksom det står väl till med din själ. Och Johannes skriver ju den här versen till Gaius. Men det är ju så här att Johannes, han skriver det här brevet när han är kanske bortåt 90 år gammal. Han var ju väldigt ung när han var lärjunge hos Jesus. Och nu detta är ju omkring 90-talet efter då som han skriver det här brevet. Och det var ju så att Johannes, i början där så var han hetsig. Jesus gav Johannes och Jakob namnet Oskans söner. För de dundrade liksom på, de ville kalla ner eld över en stad där liksom. Det var ingen nåd och ingen barmhärtighet. Men nu, här när han är gammal här, Johannes, så har han blivit kärlekens apostel. Och han skriver liksom första, andra och tredje Johannes brev där. Det domineras av kärlek. Och det är ju så här att om det här brevet hade varit till Gaius, så hade då hade det inte behövt vara i Bibeln. Om det här brevet hade varit bara till Gaius. Men nu är det ju så att, som jag ser det och som många andra ser det, att det här också är Guds hälsning till oss. Älskad, min älskade.
Tänk att bli kallad min älskade. Det kanske man säger till sin kära hustru eller man. Man säger min älskade. Men Gud kallar dig och mig för sin älskade. Halleluja. Min älskade, säger han. Jag vill att det ska gå väl för dig. Att du ska ha framgång. Och att du ska vara frisk. Så som det också står väl till med din själ. Halleluja. Hur stor är Guds kärlek? Ja, den är stor. Vi kan titta här bara ifrån Efesierbrevet 3:19 så står det, du kanske har lärt dig att be de här bönerna, det står Efesierbrevet 3, där står det, så att ni kan lära känna Kristi kärlek som övergår all kunskap. Ty så ska ni bli helt uppfyllda av all Guds fullhet. Och jag läste Kärnbibeln, står det så här, så att ni kan lära känna personligen, få erfara Kristi kärlek som är överlägsen all kunskap, rent teoretisk kunskap. Detta resulterar sedan i att ni kan bli fullständigt fyllda med hela Guds fullhet. Gud är kärlek, det är hans natur. Halleluja. Han älskar dig. Det är så att vi kan ha saker, vi har alla ihop saker i våra liv som vi kanske inte ens skulle vilja att människor visste om. Men det underbara är att när vi kom i Jesus Kristus så blir det utplånat. Djävulen vill gärna påminna dig och mig om saker och ting som vi har gjort i livet. Och det kan komma upp saker och ting. Men vi kan säga till honom, det är förbi. För det är kastat i glömskans hav. Och där i glömskans hav står en stor skylt. Fiske förbjudet. Fiske förbjudet. Du får inte fiska efter det gamla. Halleluja. Vet du om att du lever nu? Du lever inte igår. Du lever nu. Och det som du var igår. Och det är så många människor säger så här. Om jag inte hade gjort det här och jag går och ångrar mig. Det är som att gråta över spilld mjölk. Du kan inte ändra på det som har varit. Men du kan glömma det. Och du kan lägga det under Jesu blod. Halleluja. För att djävulen vill påminna oss att det gamla där, för att vi då ska bli missmodiga och så här. Det finns människor som säger så här, ja, jag får väl lida för allt det här dåliga som jag har gjort liksom. Och så går de in där, och det är väl därför jag får de här sjukdomarna och allt det här. För jag levde ju ett sånt dåligt liv. Ja, vi kan leva dåliga liv som kanske orsakar sjukdom. Men Gud sänder ingen sjukdom, för Gud har ingen sjukdom från himlen att sända. Det fanns en man som heter John Alexander Dowie som myntade det här uttrycket. Sjukdom är den vidriga avkomman av sin fader Satan och dess moder synden. För sjukdom kom in vid syndafallet. Halleluja. Gud har ingen sjukdom att lägga på dig, och han har inget straff att lägga på dig. För hur var det då? Jo, han la allt straff på Jesus Kristus. Han la hela straffet, alla fördömelser, alla skulder och allting på Jesus Kristus. Han bar det till fullo, betalade det fulla priset och tog straffet i helvetet för det också. Du kanske inte tror att Jesus var i helvetet, men han var där. Halleluja, amen. Då får du kanske inte pingsvännernas teologi gå in här, men jag struntar i det, för det är så i alla fall. Amen, halleluja. För Jesus kom för att vi skulle ha liv, och liv i överflöd. Jag ska gå in och tala om det lite grann, men det är ju så här att vi består av ande, själ och kropp. Om en del av oss inte mår bra, så är det så att så var inte vår varelse bra heller liksom. Många människor mår dåligt i själen. Och det kan vara saker och ting som de har gått igenom. Alltså i själslivet. Det kan vara uppväxten. Det kan vara människor som har behandlat dem illa. Och det kan vara saker och ting som har gjort att det finns någonting i själen hos dem. Och de mår inte bra. Men Gud vill att vi ska må bra i våra själar. För är vi inte fria i våra själar så kan vi inte liksom tjäna Gud till fullo. Gud vill att vi ska få ha en frihet i den heliga ande, och att glömma det gamla. Halleluja. Det är därför det står, om någon är i Kristus så är han en ny skapelse. Det gamla är förgånget, det är borta. Se,
Allt har blivit nytt, står det i någon översättning. Allting har blivit nytt. Prisa vare Herren. Halleluja. Så är det inget där, gråta över spill mjölk, hjälper inte. Det är alltså, jag har en kille i Linköping som håller på att dra upp saker och ting och ringer till mig. Och säger, du kan inte göra någonting åt det som har varit. Lägg det är under Jesu blod. Halleluja. Prisa vare Herren. Amen. Men jag ska komma in det här lite grann nu i min titel här. Jorden har inga sorger som inte himlen kan bota. Och jag har faktiskt lånat den här titeln av en man. Han heter Gypsy Smith. Hur många har hört talas om Gypsy Smith? Har några stycken? Ja. Gypsy betyder ju zigenare. Vi får ju inte säga det nu längre, utan det heter ju romer nu i våran tid. Men alltså, han fick namnet, han föddes 1860 i ett zigenartält i England. Och han fick aldrig någon utbildning, lärde sig inte att läsa. Men vid 16 års ålder så blev han frälst. Och så fick han några böcker. Och han bara fick en längtan att bara lära sig läsa och skriva. Så han gjorde då i tonåren började. Och sen kallade Gud honom att predika. Halleluja. Och han blev väldigt framgångsrik. Predikade, han fick väckelse på den ena platsen efter den andra. Och så här. Och det blev så att han åkte också utomlands. Första utlandsbesöket han gjorde var faktiskt Sverige. Sen gjorde han otaliga resor till Amerika, till Australien, till Sydafrika och Frankrike. Och så här. Han var och predikade och fick uppleva väckelse överallt liksom. Och så var det så en dag i England. Han hade ett möte. Han hade predikat över detta. Jorden har inga sorger som inte himlen kan bota. Och då kom det fram en man till honom och sa så här att jag skulle vilja bli frälst, men det är så att jag har förskingrat pengar. Ja, men då måste du gå och bekänna det för din chef, sa Smith. Ja, men du vet, min chef, han är så stenhård man. Han kommer att sätta mig i fängelse. Ja, så Smith, det är bättre du hamnar i fängelse än du hamnar i helvetet. Det var liksom raka puckar. Och så mannen, nästa dag så gick han till kontoret där chefen hade sin dörr. Och han stod länge framför dörren och bara vågade knappt gå in. Men till slut så knackade han på dörren och det hördes en röst. Kom in! Röt en röst. Och han gick in där, och när han kom in där så blev han stum. Han kunde inte tala för rädsla för den här chefen. Så chefen sa, tala ut människa, min tid är dyrbar. Ja, sa han, jag gick till Gypsy Smith möte igår. Ja, blev du frälst? Jag har hört att alla människor dit och blir frälsta. Nej, det är därför jag kommer till dig. Det är ingen idé att komma till mig, jag är en gammal syndare, sa chefen. Jag kan inte hjälpa dig. Nej, men du förstår inte, sa han. Jag har jobbat på ekonomiavdelningen här i många år och jag har förskingrat pengar. Och jag har spelat bort dem och jag kan inte betala tillbaka. Chefen sög på sin cigarr och sa, ja, då får jag kasta dig i fängelse då, sa han. Och så satt han och fortsatte han här, tänkte så sa han så här. Faktum är, sa han, igår så hade vi ett möte, ett styrelsemöte, och vi talade faktiskt om dig, att du är våran mest betrodde medarbetare. Och vi beslöt oss för att vi skulle ge dig en högre befordran och vi skulle ge dig mer betalt. Och så satt han och sög på cigarren och så sa han, jag tror att jag ska ge dig den här befordran och så kan du börja betala av tillbaka efterhand som du tjänar. Så sa han så här, min vän, du har funnit Gud. Du kan ta ledigt resten av dagen. Och den här mannen, han blev så glad. Han glömde hatt och rock som han hade där. Sprang ner, för hotellet låg nära där. Och sprang över och fick se Gypsy Smith och sa, det är som du sa, jorden har inga sorger som inte himlen kan möta. Och så dansade han omkring där och så här. Så det var bara liksom att Gud bara gjorde ett mirakel här. Halleluja. Vi ska ta lite mer här och
Nu ska vi ta en litet exempel. Jag kommer tillbaka till 3 Johannes brev här, men nu ska jag tala om några exempel också här. Jesus, när han gick här på jorden, så mötte han människor i djupaste sorg. Och i Lukas 7, 11-16 så står det talas om att han kom till staden Nain i Nasaret, eller där tror jag, och där kom det ett begravningsfölje. Och det var en änka, hon skulle begrava sin enda son. Hon var i djupaste sorg. Det var ju så på den tiden att söner och så här var ju en försäkran att de skulle klara sig i ålderdomens höst och så här. Och nu allting som hon hade var borta och hon var i grät. Så Jesus kom dit. Och vad står det om Jesus? Jo, han ömkade sig över henne. Och det står i grekiskan ett ord där, splancho, jag är ingen grekisk, men det heter splancho somai, heter det, lärde jag mig i Linköping, en predikant här. Och det betyder att det är att känna från sitt innersta, djupaste längst in, kände Jesus medömkan med den här kvinnan. Så han stannade i båren där och han sa, gråt inte, sa han till kvinnan. Och så rörde han vid båren där, så sa han, unge man, jag säger dig, stå upp. Och den unge mannen satte sig upp och han började tala och Jesus gav honom tillbaka till sin mamma. Så sorgens tårar, kan vi bara förvänta oss, vändes till glädjens tårar. Och det blev någonting helt nytt. Jorden har inga sorger som inte himlen kan bota. Halleluja. Amen. Nu får du fylla på lite vatten här. Halleluja. Hur är det med Jesus då? Ja, det står i Bibeln. I Hebreerbrevet 13:8. Att, som ni alla känner till, Jesus Kristus är densamme igår, idag, så till evig tid. Om Jesus kände medömkan och djup medömkan med människor för 2000 år sedan, så har han inte förändrats idag. Det står där i Hebreerbrevet 4:16, tror jag det. Låt oss ty vi har inte en sådan överste präst som ej kan ha medlidande med våra svagheter, utan en som har varit frestad i allting liksom vi, dock utan synd. Låt oss därför, låt oss därför gå fram till nådens tron, för att vi må få barmhärtighet och finna nåd till hjälp i rätt tid, just när vi behöver den, står det i en översättning. Halleluja. Så Jesus är densamme. Han har inte förändrats. Om vi har missat det så ska vi inte springa ifrån Jesus. Vi ska springa till Jesus. Halleluja. Det var ju så här med Petrus kom till Jesus och frågade, hur många gånger ska jag förlåta min broder? Är 7 gånger nog? Det tyckte Petrus var riktigt generöst att förlåta honom 7 gånger. Nej, sa Jesus, inte 7 gånger utan 70 gånger 7 gånger. Hur många blir det? 490 gånger. På en dag. Har du syndat 490 gånger på en dag? Har du missat det? Det finns en stor nåd. Jesus kastar inte ut oss. Han vill att vi ska komma till honom. Han vet att vi har svagheter. Tyvärr är vi inte fullkomliga här, för vi har ett kött. Och vi lever i en värld som är påverkad av den onde. Och vi får se varje dag ondska och allt sånt här. Men, halleluja, Jesus har vunnit seger. Han vill föra oss fram i segertåg. Prisa vare Herren. Halleluja. Vi ska ta ett exempel till här då. I Gamla testamentet så står det om Josef. Ni känner till Josef. Hur Josef, han var ju pappas älsklingsson. Fjäsk skulle vi säga idag. Men alltså det var han. Han var fjäsksonen. Fick den fina dräkten och allt sånt här. Och så kom han ut till sina bröder. Och de var så avundsjuka så de hade bara beslutat att de skulle bara vilja döda honom. Men det var ju Ruben som räddade honom.
Men de kastade honom i brunnen där, tog honom, slaktade ett djur och blodade ner manteln och så här. Och så sålde de honom till ismaeliterna. Han blev såld som slav när han var 17 år gammal. Man kan ju tänka sig att en 17-åring får uppleva det här. Och det var inte så fina tider på den tiden som, ja, det är inte fint idag heller, men det är inte roligt att bli såld till slav idag heller. Men alltså, så han blev såld och kom då till Egypten. Och så köpte Potifar upp honom. Och han kom in i Potifars hus. Och han upplevde en sak, att Herren var med honom. Och det såg också Potifar. Han satte honom över hela hans hus. Kan bara tänka att han var 17-18 år. Och han satte 18 år kanske han var då. Satte honom över hela huset. Och han fick råda och regera där. Och så var det också så att han såg bra ut. Så Potifars fru, jag kallar henne för Potifara. Det står inte i Bibeln, men det är Håkans tolkning. Potifara såg honom och hon började lägga an på honom för att förföra honom. Och man kan ju tänka en ung man där, han hade ju sina känslor och allt sånt här, men han var fast i Gud och han lät sig inte förföras. Och till slut var det ju så att hon försökte nästan med våld ta honom. Och han flydde, lämnade sin mantel och flydde. Och sen blev han falskt anklagad att han försökte våldta henne och blev kastad i fängelse. Ännu en sorg. Först var det sorgen att bli såld hemma. Nu var det ännu ytterligare en sorg. Och han blev kastad i fängelse. Men han märkte att Herren var med honom där i fängelset. Och fängelseföreståndaren satte honom också över fängelset. Och han fick råda och regera där. Halleluja. Och så kom det. De här två munskänken och bagaren hade varit till förtret för farao. Och jag kan bara se att det liksom hur Gud ledde. Och han fick uttyda deras drömmar som de hade haft. Och det blev så. Munskänken blev upphöjd. Bagaren blev avrättad. Och så sa Josef, nämn mig inför farao, för jag är satt här jag har inte gjort någonting ont, så jag skulle inte sitta här. Men det står att munskänken, han glömde av honom. Ytterligare en sorg. Så vi kan bara se här att denna unge man liksom bara gick där. Skulle det sluta i fängelset? Men Gud hade sin hand över honom. Och så fick farao dessa drömmar. Och ingen kunde uttyda dem. Då kom munskänken på. Ja visst, det var en ung hebré där i fängelset. Han kunde tala om vad våra drömmar, och det blev som han hade sagt. Så den här var dagen då allting förändrades. De fick rakat Josef och snyggat upp honom. Så han fick komma inför farao. Och så talade farao om sin dröm. Och Josef kunde uttyda den. Och så sa farao, kan vi finna någon som har Guds ande som denne man? Och så blev han satt till premiärminister över hela Egypten. Från slav till premiärminister på en dag. Halleluja. Och vi kunde ju tänkt nu hade ju Josef möjlighet att börja utöva hämnd. Han kunde utöva ett hämnd på Potifara. Undrar vad hon tänkte när han blev andra mannen i riket. Det kanske var fruktan där, men han hade inte detta. Han hade inte dessa att hämnas. Och sen vet vi att hans bröder kom då för att köpa säd. Och de var ju rädda sen när han hade gett sig att känna för honom att han skulle hämnas. Men Josef hade haft dessa drömmar i sin ungdom. Visioner kan man säga. Någonting som inte hade lämnat honom. Och så förtröstade han på Gud. Och han hade inga hemtankar eller ingen bitter. Han tillät ingen bitterhet. Bitterhet är röta i benen, står det i Bibeln. Vi behöver inte ha bitterhet.
Vi ska inte ha bitterhet mot människor som har gjort oss illa. För det finns människor som har gjort oss illa. Det finns människor som har talat illa om oss. Och så här. Och det kan vara saker och ting som när vi tänker på det så kan det vredga så här. Men vi ska inte göra det. Vi ska inte tillåta någon bitterhet. Utan vi ska förlåta. Ja, men jag kan inte förlåta, säger kanske någon. Vet om att förlåta är ingen känsla. Att förlåta, det är ett beslut. Halleluja. Du tar ett beslut att förlåta. Och det är också så viktigt att du förlåter dig själv. Är ni med? Halleluja. Att förlåta sig själv kan ibland vara svårt. Men det är som jag sa, du kan inte göra om det som har varit. Du får förlåta dig själv. Du lever nu. Du får gå vidare. Gud har någonting gott för dig. Halleluja. Amen. Prisa vare Herren. Så han fick träffa sin far. Josef fick träffa sin far igen. Jakob levde ju 17 år i Egypten, står det. Och fick vara med. Och Josef fick försörja honom och hans bröder. Han fick ta hand om dem. Och fick sluta sina ögon. Så än en gång, jorden har inga sorger som inte himlen kan bota. Halleluja. Vi ska gå lite grann nu tillbaka till våran bibelställe med 3 Johannes brev här. Och min första punkt här, det blir inte så lång predikan, men vi är lite grann så här. Halleluja. Gud önskar att det ska stå väl till med dig i allt. Jag säger det en gång till. Gud önskar att det ska stå väl till med dig i allt. I Johannes 10:10 sa Jesus här: tjuven kommer bara för att stjäla, slakta och förgöra. Jag har kommit för att det ska ha liv. När Åke Karlsson var här så talade han om att det fanns olika slags liv. Jag tror inte han nämnde det här livet, men han kanske glömde det. Men när Jesus sa, jag har kommit för att ni ska ha liv. Vad är det för liv? Vad är det för liv du vill att vi ska ha, Jesus? Jo, det är Guds slag av liv. Vad heter det då? Zoe. Det står på bilar. Vissa Renault har en bil som heter Zoe, men det betyder Guds slag av liv på grekiska. Halleluja. Halleluja. Så Gud vill att du ska ha Guds slag av liv. Vad är det som händer när vi blir födda på nytt? Ja, det är Guds slag av liv som kommer in i oss. I våran ande, det är så att vi blir födda på nytt. Men det är inte vår yttre människa som blir född på nytt, utan det är vår inre människa. Halleluja. Halleluja. Det var en predikant som sa till en kvinna. Jag vet ju att kära Maris och Ellie. Ja, jag vet att du var en dansant i ungdomens dagar. Och även där Lennart var också en dansant man, har jag hört talas om, i ungdomens dagar. Det var en kvinna som kom till en predikant och sa så här: jag kan inte bli frälst för jag kan inte sluta att dansa. Jag älskar att dansa. Och predikanten sa så här: ja, man tar emot Jesus så kan du dansa hur mycket du vill sen, sa han. Och så tog hon emot Jesus och så blev hon frälst. Så kom hon till predikanten. Jag fattar inte, sa hon. Hela den här längtan att gå ut och dansa och allt det här, det är helt borta, sa hon. Liksom så. En del tänker att jag måste göra om mig först så jag kan passa till Gud. Nej, låt Gud göra om dig först så tar han bort det andra. Halleluja. Amen. Vi fortsätter här. Tjuven kommer bara för att stjäla, slakta och döda. Jag har kommit för att det ska ha liv. Så är Guds slag av liv, och det är överflöd. Halleluja. Liv är överflöd. Amen. Det står i The Passion Translation: men jag har kommit för att ge er allting i överflöd, livet i dess fullhet, tills ni överflödar. Prisa vår Herren. Så Jesus kom inte för att ge oss ett nätt och jämnt liv. Ja, jag lever här nere i Jämmerdalen och jag har knappt mina behov mötta. Men det, ovan där ska det bli underbart.
där ska jag få gå på gator av guld och där ska mina behov möta. Nej, det är faktiskt så att Gud vill möta våra behov här nere på jorden. Halleluja. Det står ju att vi är medborgare i himmelriket. Vi är ambassadörer för himlen. Hur skulle det vara om en jordisk ambassadör kommer, han har luggslitna kläder, han har en hatt, det är hål i hatten och tårna tittar ut. Ja, jag är ambassadör för det här landet. Ja, vad är du för en? Vad är det för ett land du representerar? Vad är det för ett land? Ja, de har väldigt bra, men jag är ambassadör. Ja, jag tycker du kan skicka hem dig. Halleluja. Amen. Men alltså, vi är himlens ambassadörer. Gud är vår far. Han vill ge oss mer. Det står i Efesierbrevet 1 och 3. Vi brukar ofta be, Gud välsigna mig. Åh, Gud välsigna mig. Det har du bett också. Men det är egentligen inte skriftdelen ben, för det står där i Efesierbrevet 1 och 3 att han har välsignat oss med all den himmelska världens andliga välsignelse i Kristus Jesus. Säg till din granne, du är välsignad. Du är välsignad. Ja, amen. Halleluja. Vi är välsignade. Halleluja. Det fanns en man i Linköping. Han hade inte så mycket. Han var med i vår församling där. Och han gick alltid omkring och sa, jag är så välsignad. Och vad heter han nu, Emma? David Winter, ja. Och han gick omkring och sa det, jag är så välsignad. Och han hade inte mycket, och så det var ju knappt. Va? Ja, han var missbrukare från början. Men det slutade med att han fick han började med aktier och grejer, och han tjänade pengar. Och så fick han ett jättefint jobb uppe i Dalarna på någon bank, och han hade jättebra alltså. Men han sa hela tiden, jag är så välsignad. Det är så dåligt. Hur är det med dig, broder och syster? Det är så dåligt. Kan vi säga, nej, du kan säga, jag är så välsignad. För jag är välsignad med all den himmelska världens andliga välsignelse i Kristus Jesus. Du kan inte bli mer välsignad. Ja, men du har inte sett hur jag har det. Nej, men Gud har sett hur du har det. Halleluja. Amen. Yes. Halleluja. Så Jesus kommer inte få ge oss ett nätt och jämnt liv, utan ett överflödande liv, så att alla våra behov är mötta. Jesus sa att han överallt Johannes bad att han överallt att troende skulle ha framgång och vara i hälsa, så som det också står väl till med deras själar. Och själen, det är ju sinne, vilja och känslor. Halleluja. I vers 11 där i Johannes 10:10 så säger Jesus här, jag är den gode herden. Halleluja. Hur är det med en herde? Ja, om någon har varit i Israel så kan man ibland, och jag har sett det någon gång, att en herde går före och fåren följer honom. Det är liksom en biblisk herde där. Han leder fåren, de följer. Vad gör en sån gode herden? Ja, vi kan ju se det i psalm 23, hur den gode herden är. Han för oss till vatten, och där vi finner ro och så här. Vad gör en herde? Han ser till att fårens behov blir mötta. Att de har grönt gräs att äta, att de har vatten att dricka och att de har beskydd. För det är ju så att får är de mest försvarslösa djuren som finns. En varg kan komma in i en fårflock och döda allihop. De har inte något vett att försvara sig. De springer hit och dit alltså. Och de är väldigt försvarslösa. Men hur gör han då? Herden, han skyddar fåren. Din käpp och stav, det tröstar mig, står det i psalm 23. Det är ordet och anden, kan vi översätta det med. Ordet och anden tröstar oss och hjälper oss. Prisa vår Herren. En varg kan döda, som jag sa. Djävulen är som en varg. Han är som ett lejon som är ute för att stjäla, slakta och förgöra. Men vi är inte hjälplösa. För vi har, halleluja, vi kan stå emot fienden. För Jesus, vår herde, har avväpnat fiendens hela skara. Prisa vår Herren. Halleluja.
Så vad Jesu kallelse från Gud när han kom hit till jorden, det var att han var den gode herden, att han skulle överflöda sin godhet, överflöd, framgång och hälsa in i våra liv, precis som den gode herden skulle göra för sina får. Vet du om att Guds vilja är inte att du ska dö av sjukdom. Ja, men hur ska jag då kunna dö? Det finns människor som har somnat in i Gud bara. Det står om Smith Wigglesworth, hur han var där i England. Han var på en begravning och han var fullt frisk. Och så gick han in i ett annat rum och så kom han inte tillbaka. Då satt han där på en stol och då hade han lämnat sin kropp, gått hem till Herren. När Kenneth Hagin dog så var det så att han hade ju kallelser och fortsatte predika. Han var väl 87 år någonting. Och han var där, de hade en frukost. Goda vänner, en man som heter Doc Horton som jag hade som lärare, som har faktiskt varit här i Sverige, var och åt frukost med honom. Och allt var frid och fröjd. Plötsligt så gav han upp ett stort leende. Och så lämnade hans ande kroppen. Och de förde honom till City of Faith, då, som det heter, Oral Roberts sjukhus. Och satte in maskiner där, sådana här hjärt-lungräddningsmaskiner. En hel vecka höll de på där. Men han var ju inte där, han var ju i himlen. Så Kenneth Hagin Junior sa, det är lika bra vi stänger av maskinen. Han gick hem. Men det är alltså Guds bästa. Vi ska alla, om Jesus dröjer så ska vi alla somna in. Men vi behöver inte liksom vi kan stå emot sjukdom. Ja, men det är inte så lätt. Nej, det är inte lätt alltid att stå emot. Men Gud har gett oss. Jesus har övervunnit. Om vi börjar predika, om jag predikar att du kan leva i hälsa, så kommer tron av predikan och du kan bara ta till dig det och leva i det. Om jag predikar att Gud vill möta dina behov, så är jag och Solveig och Emma, vi är bevis på det, att Gud tog hand om oss i Amerika utan lön i 2 år. Halleluja. Vi hade en familj från Herrljunga, Herrljunga. Frank Arthur hette han. De skickade 1000 kronor i månaden till oss och det räckte till våran mat. Men sen kom pengar in. Vi skickade inte ut ett enda tiggarbrev. Det kom in pengar. Hur kunde vi klara oss? För Gud hade sagt att vi skulle åka dit. Och då hade han gjort försörjning för det. En dag så tog våra mat slut. Och vi hade ätit kyckling på dagen och så nu hade vi bara lite kycklingben kvar på kvällen. Och så Solveig gjorde någon soppa utav det smakade inget vidare. Så sa hon till barnen då, Emma var ju 7-8 år då. Så nu har vi ingen mat. Så ni får vänta till imorgon när ni kommer till skolan så får ni mat. Vi har ingen mat nu. Så klockan 12 på natten så ringde det på dörren. Och jag var så trött så jag låg i sängen, men Solveig gick upp och öppnade dörren, såg inte en människa. Tittade ner där, så fick hon se att det stod 2 kassar där med mat. Och det låg lite pengar i där också. Så hon tog in det och så på morgonen så dukade hon upp frukost. Då sa Emma då, som var klipsk på den tiden också. Hon sa, hur kunde vi, vad sa hon nu? Hur visste änglarna? Solveig sa, änglarna har varit här med mat. Hur visste änglarna om att vi inte hade någon mat? Sa Emma då liksom. Så vi hade kunnat, och sen den dagen efter, vi hade saknade hos oss ingenting, utan vi hade allt vad vi behövde. Kunde betala alla räkningar, allting liksom. Och det var ju mirakel, halleluja. Prisa vare Herren. Så kunde Gud ta hand om oss i Amerika, så kan han ta hand om dig och mig idag. Halleluja. Så han är densamme och han har inga favoriter. Amen. Vi ska försöka gå in för laddning här nu. Amen. Så den gode herden vill möta dina behov. Det står i Bibeln, förtrösta på Herren av allt ditt hjärta och förlita dig inte på ditt förstånd. På alla dina vägar må du akta på honom. Då skall han göra dina stigar jämna. Inte ojämna. Han ska göra dina stigar jämna. Halleluja. Amen.
Så min andra punkt här är: gör anspråk på vad som rätteligen tillhör dig. Halleluja. I Kolosserbrevet 1, 12 och 13 står det: med glädje ska ni då tacka Fadern som har gjort er värdiga att få del i det arv som det heliga har i ljuset. Han har frälst oss från mörkrets välde och försatt oss i sin älskade sons rike. Hur gör människor när de har fått reda på att de ska ha ett arv? Ja, det finns många strider som har utkämpats som arv. Och de bästa vänner eller syskon kan bli ovänner på grund av arv. Han fick mer än mig, det är inte rättvist. Och så här. Och vi har ett arv i himlen. Det är så med Jesus. Han är unik. Han är den som dog och efterlämnade ett arv. Men så uppstod han igen på tredje dagen för att se till att vi skulle få ut vårat arv. Halleluja. Vi sjöng en sång. Vi sjöng en sång på 70-talet. Jag har varit lite så här. På 70-talet sjöng vi en sån här sång. Ni som inte var födda på då, ni får bara lyssna. Vi är Kristi medarvingar och vi ärver våran far. Vi är barn i Guds rike. Vi är en familj. Vi är ett. Vi är Kristi medarvingar och vi ärver våran far. Vi är barn i Guds rike. Vi är en familj. Vi är ett. Ursäkta, det blir lite falskt kanske. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Så säger jag är en himmelsk medborgare. Min Gud möter mina behov. Jag vet inte hur det ska gå till. Men det är inte min sak att räkna ut det. Min sak är att förtrösta på Herren. Och han ska göra under i mitt liv. Amen. Så är det, halleluja. Vi lever i den älskade sonens rike, nu mitt i en ond värld. Därför måste vi göra anspråk på det som tillhör oss. Vi säger med vår mun vad vi sett i ordet. För vad Gud har gjort i Kristus Jesus är i förfluten tid. Det blir en verklighet om vi använder bibelversarna. Det finns ju en bibelvers här som står i Romarbrevet 10, 9 och 10. Det är en bekant vers. Då står det så här: för om du med din mun bekänner att Jesus är Herren och i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från de döda, skall du bli frälst. Jag ska ta det ordet sen. Med hjärtat tror man och blir rättfärdig, med munnen bekänner man och blir frälst. Halleluja. Vet om att din mun har en väldigt viktig del. Det är munnen. Jakob säger i sitt brev att munnen är som ett roder på ett fartyg. Munnen är som betslet i en hästs mun. Den styr. Munnen styr. Vet om att du kan inte bli frälst utan att använda din mun. Kenneth Hagin berättade att han var på ett möte. Det var en man där som hade varit på ett bönemöte. Han hade gått där i 6 månader och han var inte frälst. Och han hade bett alla bönerna och allt sånt där, men alltså han hade inte bekänt med sin mun, utan bara han var med men han hade inte gjort. Så Kenneth Hagin såg att det var en sak som fattades honom. Han sa till honom: ställ dig upp och säg, jag tror att Jesus dog för mina synder och att jag har blivit frälst genom honom. Nej, det kan jag inte göra för jag är inte frälst än. Nej, men du måste göra det för att bli frälst. Nej, men jag tror inte jag vill göra det. Gör det, sa han i Jesu namn, nästan som en befallning.
Och till slut så ställde sig mannen upp och sa, jag tror att Jesus dog för mina synder och jag tar emot honom som min Herre och frälsare. Och så satte han sig ner. Och Hagin vände bort blicken från så att han började tala till andra. Plötsligt var det så här, mannen började lysa som en neonskylt. Han ställde sig upp. Det hände någonting när jag sa det. Ja, det var det enda som fattades dig. Du har gått här i 6 månader och nu det var det som fattades dig. Halleluja. Amen. Det är ju så här att det här ordet då, att du ska bli uppväckt honom, ska du bli frälst. Det är det grekiska ordet så. Det betyder frälst, befriad, beskyddad, helad och bevarad. Är det betydelsen i det ordet. Amen. Så att det gäller ju inte bara frälsning. Det var ju så här med mig, min lilla ungdom på 70-talet. 1972, när jag var ute och körde lastbil. Det var inte något andligt. Men jag hade kämpat med att ta emot dopet i den heliga ande. Och de hade bett för mig flera gånger, men det hade inte hänt någonting. För jag väntade att tungotalet skulle börja sätta igång som en maskin. Det hände ju ingenting. Så här körde jag var uppe i Skaraborgs län, välsignat. Jag var uppe och körde där och så sa jag så här i lastbilen. Nej, nu tror jag att jag har tagit emot den heliga ande och nu tänker jag börja tala i andra tungor. Och så öppnar jag min mun. Men då hittar du väl på någonting, Håkan? Ja, jag talade ut någonting som kom där. Och det bara komma. Med en gång hörde jag en röst. Djävulen sa, det där hittar du på själv. Men jag sa nej, jag gjorde det här för jag var ärlig inför Gud. Prisa vår Herren. Och sedan dess, 1972, har jag talat i tungor. Men man måste använda sin mun. Det är lika väl som du kan säga, mina behov är mötta. Du kan säga att jag är helad genom Jesus sår. Är det skriftstället att säga, jag är helad genom Jesus sår? Ja, du har 3 skriftställen på det. Jesaja 53, Matteus 8:17, 1 Petrus 2:24. Och så kan du lägga till också Romarbrevet 8:2. För livets andes lag har i Kristus Jesus gjort mig fri från syndens och dödens lag. Halleluja! Halleluja. Amen. Glory to God. Prisa vår Herren. Så står det här också för med hjärtat tror man och blir rättfärdig, med munnen bekänner man och blir frälst. Det ordet soteria, det betyder frälsning, räddning eller säkerhet, befrielse, hälsa, rädda eller räddning. Prisa vår Herren. Halleluja. Ja, men jag är så orolig för framtiden. Du behöver inte vara orolig för framtiden, för den gode herden håller sin hand över dig. Ja, men doktorn har sagt, ja, men det finns det i Jesaja 53 står det, vem trodde vår rapport, står det där i Jesaja 53:1. Det finns en rapport från himlen att du är helad genom Jesus sår. Halleluja! Glory to God. Nu jag börjar predika mig upp lite glad här. Halleluja. Oj, halleluja. Amen, halleluja. Glory to God. Ursäkta lite, kanske stör er. Jag kanske inte går in i mönstret, men så är det. Halleluja. Amen. Ja, nu får vi sluta. Amen. Så det är tid att 3 Johannes brev, den andra versen, blir en verklighet i våra liv. Halleluja. Min älskade, jag önskar att det står väl till med dig. Att det går väl för dig i allt, att du har framgång och att du är frisk liksom det står väl till med din själ. Halleluja. Halleluja. Tack himmelske far att du har gjort allt för oss i Jesus Kristus. Tack för att det är en fulländad, fullkomlig frälsning som Jesus vann för oss. Tack att vi inte behöver oroa oss och bekymra oss. Tack Herre att vi får höra din röst. Vi får lyda dig, vi får ta emot ledning Herre. Och när vi gör det Herre så för du oss alltid fram i segertåg. Du vill att vi ska triumfera. Herre, jag bara tackar dig för det. Jag prisar dig för var och en här, Herre. Jag ber att du ska bara leda var och en. Herre, tack att det gamla är förgånget. Se, något nytt har kommit. Tack att vi får sträcka oss framåt. Och jag bara välsignar var och en i Jesu underbara namn.
Amen. Halleluja. Har ni fått ut någonting här då? Amen, amen.